Leksand Sommarland. Den här parken har på något vis alltid funnits här. Jag lekte här som liten, sommarjobbade här i tonåren och nu är jag här med egna barn. Jag trodde i min barndom att såna här ställen fanns i alla städer, men sen förstod jag ju att Leksand Sommarland är något unikt. Men hur funkar det i coronatider? Sommarland är öppet, men vad kan man göra? Jag och Pelle åkte dit och svaret dök upp direkt. På Leksand Sommarland kan man göra hur mycket som helst. Pelle och jag är på Sommarland, Leksand Sommarland. Här har jag varit när jag var liten. Du har varit här förut också. Ja. Ska det bli roligt? Ja. Vad ska vi göra för något idag? Oj. Vi ska... hoppa upp så de ser dig. Nej, men vi ska pröva allt som går att göra här. Ja, det blir jätteroligt. Labyrintax, var är du någonstans, rackare? Är det? Jag gillar ju att hoppa och studsa och grejer, då har man ju kommit rätt, eller hur Pelle? Ja. Vad ska vi göra nu? Hoppa på den där studsbryggen. Jaha, där. Jag ska pröva den när jag har blivit 8 år. Ska vi testa flasharna här? Ja. Var det god? Ja. Nu ska jag smaka den här. Vad det är? Vad det var? Nej. Det var cola. Cola. Åh, den var god. Det här var god. Cola. Mums, mums. Mums. Vilken var din favorit då? Alla. Alla? Allihopa? Ja. Hur funkar sommaren så här långt? Så idag är ju helt klart bästa dagen. Ja, det är jättemycket folk. Ja, det är jättemycket folk. Det är superkul att se att det är många som kommer när det är fint väder. Men samtidigt är det väldigt noga med hygienen har jag sett också. Det torkar av varenda pryl. Vi torkar av allting och vi spritar av allting. Vi har ju satt markeringar i marken och sådär. Sen så... ropar vi ut alla gäster också att de ska vara med. Plätteborgen eller hoppborgen, vad man nu vill kalla det, är ju en institution på Sommarland. Den har ju funnits sedan starten 1984. Nu ska vi se, var är vi? Hallå, där. Och är ju fortfarande en höjdpunkt, måste jag säga.
Fast det finns mycket, mycket, mycket annat roligt här att göra. Så här är här. På något vis historisk mark. Kultur. Ja, det kan vara svårt att lämna roligheter, men sommaren är lång och vi hinner säkert hit igen. Här kan man hänga en hel dag och ändå inte hinna med allt. Och de tänker på att hålla ordning under en speciell tid. En sak är säker. Leksands Sommarland tar det roliga på allvar.